Okej, vad är det som händer? Är du inne? Vad gör du? Jag är inne men jag väntar på någonting kul. Jag ska göra någonting kul, nej. Alltså typ den här banan, hur kan den här banan inte ha en vanlig helg? För det finns inte någonstans för människorna att gömma sig. Och då hade folk gråtit på forumen. Det finns väl massor med hus överallt. Fy fan vad jag hatar wine. Alltså, jag är mästaren över att gråta, så... När folk det här banan är perfekt för en fucking helg. Ja, men du vet hur det är. Seriöst, det här banan ska ha en helg, inte de andra fattiga skitbanorna. Har du spanat på mig? Var är du? Jag har spanat innan dig, din kuk. Jag är på din rygg. Wow, vi har redan tagit en och deras... Wow. Var? Call out, mannen, call out. Mannen, nej. Han är min kill, du får inte honom. Jag tänkte inte ta honom, jag bara hjälpa dig. Ljug inte för dig själv, du ville ta honom. Jag vet inte. Men han är... Samma, kommer ut. Han kommer upp. Wow, länge... Nej, jag vet vad du gjorde där. Det kommer upp en till, Sam, hjälp. Låt han komma upp. Sam. Men vad? Sam, du nollar. Du nollar, mannen. Jag tog ut honom. Du måste hjälpa mig. Men vad räcker du komma upp? Ingen är här. Men jag tog ju honom. Du bara ljuger. Jag höll på att ladda om, mannen. Måste känna att jag kunde... Att du har min rygg. Måste kunna känna att du har mig. Jag hade din rygg. Jag hade inte din front. Jaha. Din noob! Noob! Sam, ska vi gå efter bomben? Commander, noob! Han försöker spränga oss medan vi var inne i huset, vilken noob. Någon fallskärmar ner till höger om oss. Ja, tjugo var de. Oh, sniper, herregud. Var är han på väg nu då? Och var är jag på väg nu då? Var är närmaste bombstation? Det borde vara C. Nä, båda två är lika långt borta. Vi behöver en hel eller någonting. Nej, vad ska du? Gå till C. Jaha, lol. Mabbejer. Ja, den här snubben vi kör runt och med bomben och sånt. Okej, bra. Jag är på B nu. Jag är på den här span, jag har inget annat att göra. Vi plantar på B. Okej. Ja, den här snubben har riktigt bra kemi, det är nice. Han är lika dum som jag. Holy shit, en till samgångning. Jag dog. De hatar oss tydligen. Ni fick ändå alltså, bomben. De är 5-6 stycken på oss nu. Eller alltså, de var, men... Tog en bomb i alla fall. Ni tog bomben, det var skitbra jordskallar. Seriously. Nu ska vi se, du där... Ja, jag var här och försöker ta ut så många som fallskärmar in. Ja, jag kan så fall vända. Enemy targeted you. Ja, men herregud, alltså ibland är min aim spot on, ibland så typ skjuter jag på ingenting. Fuck. Jag antar att det är så. Wow. Att det bara helt enkelt är så i livet. Vilket vapen använder han? Fan. Du har inte möjlighet att skotta framme. Fler fallskärmar in, var försiktig. Var så rätt att dö nu. Okej, full skott, jag drar. Åh, han laggar också. Shit. Bomben sprang nyss förbi mig. Det gjorde han. Sam, din högra. Mannen, jag tog en kille precis framför honom. Jag kan inte ta alla. Ja, det är långt. Vi tog honom. Och så missar jag. Lol. Ah, det är skitjobbigt när vågorna går upp och ner.
Yeah, I know. Han kan inte pricka honom. Men hej. Whoa, I saw all of my fucking cruise missiles. Oj. The trigger happy there. Åh. Ja, akta helgen. Nej, han tappade den. Nej! En kille fanskör, men det var... Nej, du var inte där. Never mind. Han sprängde deras heli efter att han hade landat med den. Och dött. Jag tänkte precis plocka upp deras heli och han spränger den. Ja, åh nej, jag hatar sånt. Jag hatar sånt. Alltså, var... Hur... Alltså... Vi säger, alltså... Alltså, det där är såna... Du! Shoot everything! Shoot! Blow it up! Blow! Ja, så det är fucking inbreds. Inbreds, min vän. Inbreds. Ja! Nej! Fucking Viago. Wow, wow, wow! Någon faller in bakom oss igen. Ja. Stelet. Bör en båt. Någonting, herregud. Jag fortsätter vara här. Det är det som är lite jobbigt. Det finns inte så många båtar och sånt. Det... Nej, nu börjar jag bli tråkigt här. Jag blir bara springa omkring här och gör ingenting vettigt. Vi kanske kan fånga han Frenzy. Nej, han verkar bara köra förbi. Vänta. Need a right? Wow. Sam. Framför oss. Oh, fler bakom oss. Sam, liv här, liv här. Det kommer fler, det kommer fler. Damn, jag kan inte nå honom. Jag har din vänstra. Never mind. Du har min punkkula. Ja, okej, okay, det var det. Awesome. Ännu en vinst. Ännu en vinst. Ja, det är ingen slump att du vinner 80% när du spelar mig. Jag vill ha en mega win streak nu. Jag vill ha en win streak på 100 matcher. Oj. Skaffa mig det, så. Skaffa mig det. Aldrig. Man gör vad man kan.